Det här är alltså de bilder från det här explosionsögonblicket som vi har än så länge. Vi ser där långt in i bild alltså hur den här explosionen inträffar och hur människor springer från platsen. Det här hände alltså i Chelsea på Manhattan i New York igår kväll klockan 20.30 lokal tid. Och minst 29 personer är skadade efter den här explosionen. För en av dem ska tillståndet vara allvarligt, men det är ingen som ska ha livshotande skador. Och det är alltså ingen som har omkommit i samband med den här explosionen.